Tina Wahlroth, välkommen hit. Tackar. Du har jobbat med sälj- och kundservice i hur många år? Sen början av 90-talet, så det är mer än 30 år. Det är en jättelång tid. Ja, jag tillhör dinosaurierna. Exakt. Men det gör ju väl jag också i min bransch då, kan man väl säga. Och du har ju jobbat med Kontakta då, som är organisationen för telefonförsäljning, eller var primärt förut i alla fall. Ja, från början så var det Sveriges telemarketingförening som blev Sveriges callcenterförening, som sen blev Kontakta, och så företrädde vi kundservice och telefonförsäljning på den svenska marknaden. Snyggt. Och jag tänkte så här, för den som lyssnar på det här, just nu är det, jag vet inte vad för typ av konjunktur det är lite upp och ner här sen covid, känns det som. Det är så inflation, det är stigande priser. Jag tror många företag upplever att det tar lite längre tid i säljprocesser, lite svårare att få nya kunder, och alla vill ut och sälja leads och ha de här snabba mötesbokningarna i princip liksom. Men om man har drivit bolag väldigt länge så vet man ju att det är liksom relationer, att utveckla relationer och behålla kunder som är lite nyckeln för att också klara sig igenom den här typen av period och kanske till och med växa. Så därför bjöd jag in dig. Välkommen hit igen. Tackar. Än en gång. Ja, så att kundservice då? Kundservice? Ja. Ja, alltså jag brukar väl säga så här att kunden är ju det viktigaste man har i alla verksamheter. Så här, man har ju ingen verksamhet om man inte har en kund. Så är det. Och kundservice är ju lite hjärtat i organisationen. Vi har ju en marknadsorganisation, vi har ju en säljorganisation och många delar i en organisation som på olika sätt direkt eller indirekt, framförallt indirekt möter kunderna. Men där man möter kunden direkt är ju faktiskt i kundservice. Och väldigt många företag har ju liksom man har inte butik, alltså med skyltfönster, och så man är ju ganska anonym som försäkringsbolag och elbolag och så vidare. Den enda gången som kunden verkligen har kontakt med en där, det är ju i kundservice. Därför är ju kundservice så jädra värdefullt. För kunden ringer på eget initiativ. Och då kan vi skapa guld och magi i det kundmötet. Precis, så att jag tänkte i det här mötet och i det här samtalet som vi ska ha nu, så är tanken lite grann att vi ska koka ner till lite lärdomar och smarta insikter som man kan ta med sig i sitt eget företag, men också om man är anställd i ett företag, bara för att se till att man mår bättre. För att i grund och botten så handlar det ju om att utveckla relationer i princip, eller behålla relationer och se till att alla är glada och nöjda. Och det är ju skills som man också har i privatlivet, tänker jag mig. Ja, jag brukar också säga så här att de som är duktiga på kommunikation i kundservice blir en rackare på att uppfostra sina barn. Ja, kolla, se där. Eller telefonsäljare blir fantastiska föräldrar. Man kan sälja in idéer till sina barn och uppfostra dem därmed. Det sägs väl också att säljare är bättre på att ragga? Ja, absolut. Så det är väl lite samma sak där. Jag menar, apropå Tinder-generationen som man är inne i nu, liksom, eller de som är ute där och fiskar, så är det liksom swipe, snabbt. Lite motsvarighet till företag med snabba leads, snabba möten, utan att kanske tänka på, ger det här mötet till det rätt typ av person jag träffar, alltså sådär. Så det finns säkert många touchpointar, tänker jag mig. Ja, det där går ju över tid så är det ju, ter det sig väldigt olika hur man kommunicerar, alltså olika generationer kommunicerar. Nu har man så, du var inne på det här med lågkonjunktur förut. Ja, vi har en lågkonjunktur. Vad är den orsakad av? Vi backar tillbaka. Ja, covid kanske är en anledning, men det största problemet vi har just nu, det är ju alla lagar och regler, alla begränsningar som EU utsätter oss för. Alltså, den europeiska marknaden har ju hamnat på efterkälken därför att vi reglerar sönder konsumentmarknaden. Alltså idag, om du som företagare ska jobba kundorienterat, så är du ju enormt begränsad. Därför att det finns så mycket lagar och regler för hur man inte ska göra för att hantera sin kund. Ja, men ge några exempel på lagar då. Ja, du har ju GDPR. Ja, alltså hela integritetsfrågan, alltså många företag har blivit oerhört nervösa och rädda för att göra fel när man kommunicerar med sin kund, när man lagrar då integritetsuppgifter och hur man kan hantera dem på ett sätt som gör att man faktiskt inte vågar utveckla teknik eller sätt att hantera och bemöta kunder, som det får förödande effekter. Den där är ju lite knepig, för GDPR kom ju som en så här konsekvens av det här Facebook, Cambridge Analytica historien lite grann, att data samlades in och missbrukades och användes i fel syfte. Så att det finns ju någon typ av god
tanke där som ofta i politiska beslut, att det finns en god tanke. Och så är det med alla lagar som kommer nu, att det är ju orsakat av några få som förstör marknaden, och så vill man försöka då reglera bort de här få och skapa då positiva lagar, tror jag. Men problemet är ju så, om 97% av marknaden är god men blir sönderreglerad, då får vi ett jädra problem. För de här 3% som förstör, de skiter fullständigt i lagstiftning. Ja, men det känns ju som lagstiftning generellt sett. Ja, men alltså det ligger ju i den kriminelles natur att skita i lagstiftning. Ja. Så det går ju, och det är det som jag tror är största anledningen till att vi har en lågkonjunktur nu. Och också om man nu buntar ihop kriminella med väldigt stora företag med väldigt många advokater, så handlar ju det väldigt mycket om att, så att säga, titta utanför boxen, om man nu ska använda en annan formulering. Ja. Ja, men så I sin skatteplanering eller hur man gör saker, och sen kommer lagstiftningen 10 år efter och så vidare. Ja, nej, men det är en utmaning just nu. Ja. Och med det sagt, som sagt, jag menar, du och jag har känt varandra väldigt länge. Vi började jobba, jag vet inte, nej, men det är 2011. 2011, det är så pass. Och uppenbarligen har ju vi någon typ av servicenivå som gör att du ändå fortsätter jobba med mig, vilket jag är tacksam för. Jättekul. Det är för att du är så trevlig. Ja, men tack så mycket. Klok. Nej, men sluta. Men liksom i en lång relation så är det ju också upp och ner. Alltså det är som ett äktenskap. Alltså det är aldrig sol och gröna skogar varje dag, utan ibland är det som det har varit nu senaste veckan här med slask och regn också. Hur tar man hand om en kund då? Hur ser liksom kundvårdsresan ut? Jag tycker du är ett väldigt bra exempel. Jag kan vara ganska stökig som kund ibland och ha starka åsikter och liksom tycka väldigt mycket. Men du är ju en person som lyssnar. Vad är det hon säger egentligen? Och utifrån det så kan du och jag ha ett konstruktivt samtal som alltid slutar med att vi faktiskt är överens, och vi kanske inte är överens om vad vi är inte överens om, och så vidare, eller tvärtom. Så att jag tror, det handlar ju väldigt mycket om så här: okej, du förstår var jag befinner mig i min tanke och i min känsla. Alltså du sätter dig i mina skor. Och jag brukar alltid backa tillbaka till det. Liksom alla företag måste ställa sig i kundens skor och betrakta sin egen verksamhet. Vilka touchpoints, alltså från marknadsföring till att man blir liksom en långsiktig kund, vilka touchpoints finns i min verksamhet där kunden träffar mig och vårt företag? Var kan det gå fel? Vad har gått fel? Vad är det som fungerar geschwint? Och sen fundera på den här kundresan. Hur ser den ut? Jag menar, det är ju då du kan ha koll på, alltså när hela organisationen i samklang spelar i den här kundresan, det är ju då du uppnår alltså den högsta kundnöjdheten, lojaliteten, där kunden blir liksom ambassadör för ditt varumärke. Just det. Som jag har blivit. Ja. Faktiskt. Därför att så som det är nu så rekommenderar ju jag er till andra aktörer, därför att jag tycker att ni gör ett väldigt bra jobb. Och det är ju fint. Ja, och det uppskattas ju jättemycket. Ja, och det är så det ska vara. Ja. För att vi i min organisation och de företagen som jag driver, vi har ju aldrig varit starka på sälj. Nej. Jag är ganska kass säljare, skulle jag säga själv. Det tycker ju inte jag. I alla fall ur klassiskt säljperspektiv, men mer så att säga, jag tror att det är väl lite det vi är inne på, att man vill ju hjälpa sin motpart att nå sina mål. Och ibland kan ju det också mynna ut i att men den här lösningen som jag har är inte rätt för dig. Då kommer jag inte pitcha den. Och det är väl lite det som är svårt kanske just när det kommer till kundvård. För att jag har ju ett incitament som entreprenör. Att jag menar, jag vill ju inte ha massa jävla jobbiga, onödigt liksom kinkiga kunder som är insålda på fel premisser. Men i en säljkultur eller säljorganisation, eller till och med för resten av teamet, så kan det ju vara så här: jag fick min kickback, nu skiter jag i vilket. Liksom. Alltså hur får man in det i organisationen då? Ja, men jag tror att de flesta sitter ju med det här liksom klyschan bilden av en säljare. Det är liksom en jäkel som kränger. Man får sin provision, precis som du säger. Och det är där säljet sker. Istället för att förstå, liksom backa tillbaka som jag säger. Titta på kundresa. Vilka touchpoints finns i min organisation? Därför att när jag sitter med dina utvecklare eller jag sitter med projektledare, de är ju precis lika mycket säljare de. Så för de säljer ju faktiskt hela eran idé. De säljer den goda relationen och viljan att jag ska fortsätta vara kvar. Och kanske köpa mer. Alltså mersäljet ligger ju där. Så att jag vill nog påstå att den dagen som företag börjar titta på hela sin organisation och se hela organisationen som en säljorganisation, det är då man når framgång. Exakt, och det är ju lite grann som om vi tittar på efter covid också, som touchpoint, så jobbar väldigt många fler med content. Jobbar med digitalt, jobbar med att skapa värde, citattecken, mot sin målgrupp och så vidare.
Och det är väl lite samma liksom planhalva där, att man inte kränger hela tiden, utan man visar sig top of mind, man visar liksom någon typ av servicenivå och försöker utveckla relationen egentligen, kundvård ju. Ja, jag tror ju att alltså när man sitter i en styrelse eller sitter i en ledningsgrupp så är det väldigt sexigt att titta på säljsiffror. Och det är det här kränget egentligen som vi tänker på. Istället för att titta på kunden ur ett liksom bredare perspektiv. Okej, vad är nyförsäljning? Ja, det är en siffra. Vad är merförsäljning? Hur mycket säljer våran kundservice? Hur mycket behåller, alltså winback, kunder som vill säga upp sig, hur mycket kunder behåller vi? Det är mycket tuffare och coolare och läckrare att titta liksom på de här nya affärerna istället för att titta på men hur kan vi bygga värde över tid? Jag menar, nu har jag varit kund hos er i 13 år. Då blir ju jag ju ganska värdefull i slutändan, för ni behöver ju inte lägga ner en massa säljtid på mig, utan pengarna tickar ju in. Och det är ju där man måste befinna sig. Och det här tycker jag är en enorm brist i ledningsgrupper och i styrelser. Att tänka så. Ja men verkligen. Och jag tror det är, som vi var inne på innan, just det här med man ska ha, det är klart man behöver ju någon typ av säljmotor också. Och sen beror det på vad man är för i fas i sin verksamhet. Så är det en nystartad organisation, då måste man ju bara lyfta och liksom komma ut och presentera sig. Så är det ju. Och då är ju telefonen då och telefonförsäljningen jätteviktig. Och det här är ju jätteintressant. Ja, det sitter ju på dubbla stolar där lite grann. Ja, precis. För att det här, många tycker såhär, den där jävla telefonsäljaren ringer nu igen. Och för fasen vad jobbiga det är. Och det är liksom, de är värre än lappliser, liksom, lite i det klustret. Men om man tänker efter, återigen så backar tillbaka till det här. Alla företag har inte skyltfönster. Alla företag, kunder springer inte in på din webbsida. Hur når du ut till kunden? Ja, dyra marknadsföringskampanjer, ja, det har man inte råd med när man börjar. Men de flesta har råd att lyfta luren och ringa och börja liksom marknadsföra sig. Så telefonförsäljningen är en av de absolut viktigaste säljkanalerna som vi har i Sverige, men som majoriteten rynkar på näsan åt istället för att förstå det här måste vi värna. De flesta människor och företagare som jag träffar, de säger så här: gud för fasen vad skönt det skulle vara om de jäkla telefonförsäljarna blev förbjudna. Och så, då brukar jag fråga så här: använder du telefonen när du säljer? Ja, okej, då ska du också sluta sälja via telefon då. Nej, men det går ju inte. Exakt. Och det var ju till och med uppe på någon typ av förslag från Vänsterpartiet nu också, som jag såg att du skrev på LinkedIn en kommentar kring. Ja, men precis. Jag fick ju debattera med en vänsterpartist som tyckte att telefonförsäljning skulle förbjudas. Just det. Och det... Nu är det ju så att den typen av parti ropar ju väldigt lätt på förbud, därför man tittar kanske inte på vad konsekvenserna är. Men jag träffade ett stort telekombolag häromdagen. 60% av deras försäljning sker via telefonförsäljning. Just det. Då kan man ju tänka sig, alltså nu pratar vi miljarder. Det är enorma summor. Och det som jag sa till henne efter debatten i radion, så här, var tycker du att pengar till välfärden ska komma ifrån? För det är det man måste beta ner det till. För företag måste tjäna pengar. Man måste få avsättning för produkter och tjänster och tjäna pengar för att kunna betala in skatt till skattesystemet. Har vi inte de pengarna, då har vi ingen välfärd. Exakt. Nej. Så telefonförsäljningen är direkt kopplad till välfärd i Sverige. Precis. Och vi som driver bolagen med hälften av de slantarna vi får in, så länge vi inte är tillräckligt stora för att skatteplanera och lägga allt i Cayman Islands, så går det ju rätt in i statskassan. Ja, så är det ju. Så att jippi för oss då. Ja. Så att, så telefonförsäljningen är superviktig, och när vi väl har fått kunden till oss och värvat kunden via telefonförsäljning, eller hur man nu värvar kunden, då är det ju kundservice som är hjärtat i organisationen, och se till att den här relationen överlever över tid. Precis, och nu ska vi inte kanske gå in på, för det finns ju mardrömsexempel på telefonförsäljning, och det vet ju du som har suttit i den branschen. Och de här fondbolagen, var det väl någon historia här också med att man ringer och lurar på folk saker och hej och eller partipolitiska lotter som vi hade här, eller har precis haft. Exakt. Och jag låter ju lite förkyld också i mitt poddavsnitt här, och jag var tvungen att skjuta upp vårt samtal en vecka tyvärr. Hur stor del är det här med att faktiskt show up, komma i tid och hålla löften? Det känns ju väldigt viktigt. Jag sitter ju här ändå, trots att jag låter som en kråka. Ja. Vad tänker du? Nej, jag vet inte, men det känns ju som att det är lätt att tappa bollar också gällande kundservicebiten, och också i alla relationer egentligen. Att just den här uppföljningen, att liksom hålla löften och alltså sätta löften och hålla löften. Ja, alltså så är det väl.
En sak som är viktig att tänka på är att kundservice sitter ju som ett filter mellan kunden och resten av organisationen. Vilket innebär att när kunden ringer in så är det ju inte kundservice i sig man klagar på eller har synpunkter på, utan det kan ju vara ekonomiavdelningen eller produktionstillverkningen eller marknadsföringen. Det kan ju vara någonting annat. Ja, något är skit. Något är skit helt enkelt i kundresan. Det skaver i dojan där ute. Och där är ju jätteviktigt att företag verkligen tänker processer. Alltså hur ser processen ut in i organisationen? När kundservice har fått ett ärende, man kanske lämnar över det till produkttillverkningen eller ekonomi eller någonting så här. Ja, hur ser feedbacken ut? Alltså hur håller vi vårt löfte till kunden att komma tillbaka? Om det var det du tänkte Just på. det. Så att man verkligen liksom tar om hand kunden så som man ska göra. Leverera svar. Och hur, alltså finns det några generella tips och råd för alla som lyssnar på avsnittet och tar med sig i sin egen resa? Hur kan man vårda kunden bättre? Ja, det är ju det här med kundresan som jag pratar om. Att du måste titta på vilka olika touchpoints som finns. Vilka olika avdelningar involverar och gör vad med och kunden. Då tittar du kundresan hela vägen från en kall prospect till... Ja, kunden upptäcker att jag vill bli kund hos Finzly. Okej. Och vilka olika steg finns sen tills man är då en långvarig kund? Som ett exempel. Eller du kan alla har ju mobiltelefoner. Jag kommer på att jag vill byta till en ny operatör. Liksom. Hur ser sen kundresan ut tills jag sitter där och är en nöjd kund i kanske en bindningstid under 2 år? Och när kunden ringer in till oss, men då måste vi naturligtvis... Alltså, en så enkel sak som att logga ärenden. Alltså vi måste ju ha koll på det som kommer in och vad kunden säger. Ja, men någon form av supporthanteringssystem, verktyg. Ja, precis. CRM, alltså whatever egentligen. Logga ärenden, vad säger kunden? Så hur ser processerna ut i organisationen? För det här det brister. Ja, det är kundservice ansvar att ta hand om kunden. Ja, men om det handlar om en fakturafråga eller en produktbrist eller någonting sånt, då är det ju faktiskt en annan avdelning. Här är det nog största problemet de flesta företag har. Och att de här ärendena då vandrar vidare i organisationen och sen så sker det, man tappar bort dem helt enkelt. Just det. Ja, därför att en produktavdelning eller en finansavdelning tycker så vad fan, jäkla fakturafråga spelar roll. Eller jädra gnäll som gnäller på våra produkter, liksom, spelar roll. Men för kunden är det ju superviktigt. Och det är det som jag menar, man måste ha kunden och kundens perspektiv på ledningsgruppsagendan. För har man inte den samsynen i ledningsgruppen, då kommer det här aldrig fungera. Jag har sett så många exempel. Det sitter i ledningsgrupper som kör med de här klyschorna. Vi ska ha kundservice i världsklass. Vi är kundbesatta. Men du vet alla de här mambo jumbo-orden. Men man har inte ens kunden på agendan i ledningsgruppen. Ja, men det låter fint. Det låter fint. Ja. Men det jag tänkte på liksom, i organisationen, du har ju dels som du var inne på liksom, det styrelsen beslutar om eller ledningsgruppen kring processer och hur man tycker att det ska vara. Sen har du ju de hands-on som i mitt fall så vi har ju inga dedikerade egentligen servicepersoner som bara hanterar service. Det är väl Erika kanske som får vara lite first line när hon är tillgänglig. Men annars så ska ju hela teamet också, det är ju en integrerad del i vår organisation bara för att alla ska lära känna kunden och också se att det är på allvar när vi jobbar så mycket digitalt. Men hur får man med sig teamet i ett företag oavsett storlek egentligen på att liksom uppfatta vikten av det här? Ja, man måste ju ha in det i DNA tycker jag. Och då är att en ledningsfråga, det är helt avgörande. Så men om du, Robert, då sitter med din personal och säger våra kunder är det absolut viktigaste vi har. Och så tillsammans så betraktar man kunden, alltså oavsett vart man sitter i organisation så betraktar man kunden som det viktigaste man har. Alla kanske få vara med och interagera med kunderna på något sätt. För så är det ju. Men tar vi en stor telefonoperatör eller energibolag eller så handlar det om så här, hur formulerar ledningen att vi alla, alldeles oavsett var vi jobbar, ska tänka kring kund och kundrelation? För sitter jag på ett elbolag och jobbar med kablarna ute i backen så kanske inte jag tänker liksom, jag gör det här för kunden, men det är det man ska göra. För i slutändan så handlar det om leveransen. Om inte leveransen funkar, då kommer det in ett ilsket samtal till kundservice. Så det är alla jobbar för kunden. Men om det kommer in ett ilsket samtal till kundservice då, för det har ju hänt och du har ju också varit lite ilsken vid något tillfälle. Jag menar, det är sånt som händer och där vet man ju också själv att det är någonting, shit jag ska göra den här grejen och någonting är fel och så ringer man och så är man kanske lite mer uppspelt än vad man borde vara och så vidare liksom. Alltså man kan ju använda det och vrida det till något positivt. Alltså finns det några nycklar där som du vill förmedla? Din förmåga att lyssna.
Ja, men nu ska vi inte sälja in mig här. Nu, Jo, jag men tänker det generellt är sett, liksom. att lyssna. För det är precis det som du har, som jag vill ha som ett gott exempel. Det är ju så här, för det första så måste du alltid lyssna på vad kunden säger. Du kan aldrig liksom göra en replik eller återkomma med någonting förrän du har lyssnat och förstått vad kunden säger. Mm. Och nyanserna i det som kunden, hur säger kunden det här? För det är också liksom en personlighetstypsfråga. Tina här, hon uttrycker sig på ett sätt och du har en annan kund som uttrycker sig på ett annat sätt. Och det beror ju på att vi är riggade olika som personer. Ja. Så du menar, när du har förstått vad kunden säger, du förstår vad bristen är som man behöver åtgärda och du förstår kundtypen, där kan ju du återkomma och presentera en lösning eller en åtgärd. Alltså du måste ju möta kunden när den är. Alltså du sitter med en kartbild, jag sitter med en kartbild. När du förstår min kartbild och jag förstår din kartbild, det är då ljuv musik uppstår. Exakt, och också förstår intentionen. Ja. För det är ju det, ibland kan det ju komma en förfrågan eller ett ärende från en person och man vet att den här personen vill någonstans, men man kan inte riktigt kartlägga vart den här personen vill komma, för att den personen är ju inte, alltså en annan person kanske hade gjort det själv om den hade haft kompetensen att formulera sig på rätt sätt. Så då vill man ju hjälpa personen också, okej, är det här som ska göras? Så att det är ju lite så här, någon typ av... Och där är förutfattade meningar livsfarligt. Okej. Ja, för den vill jag gärna skicka med. För att många som sitter i en kundservice eller på supportavdelningar skulle vilja säga, för det är nog typiskt IT-relaterad, det är att man tror man vet vad kunden ska säga. Ja, det där har jag hört förut. Så här. Men så kanske det inte är det. Där kan det uppstå riktig gnissel. Och det är ju superviktigt just i IT-projekt, men många sådana projekt just, det kan ske missförstånd. Du har en person som är supernördig åt det hållet och en person som är supernördig åt det hållet på olika sätt. Och kommunicerar inte alls med samma språk. Nej, kartbilderna är olika. Ja, exakt. Och då är det ju liksom, om man känner att någonting uppstår, för det finns ju också ett ansvar från kunden där, på ett sätt. För jag tror att det är många, precis som du var inne på med telefonförsäljning också, att en del kanske bara, nej, ring aldrig tillbaka, stick och brinn liksom. Lägger på luren. Man förstår att det inte är superkul alla gånger att sitta där på andra sidan luren heller och sitta och ringa. Så att man kan då bemöta varandra med respekt och se, kan vi gemensamt förstå varandra, eller hur? Ja, och där, alltså, nyckeln ligger ju ändå i att lyssna och förstå. Och jag håller verkligen med dig så att det finns, jag älskar att bli uppringd av telefonsäljare, det är det roligaste jag vet eftersom jag jobbar med det. En del är ju så dåliga så jag baxnar. men respekten är ju super viktig. Och sen att lyssna. Jag kommer alltid tillbaka till det. Men om du får ett kallt telefonsäljsamtal, vad lyssnar du in på då? För det första är den här attityden. Det finns en del telefonsäljare som liksom med ödmjukhet så säger, hej Tina, liksom, jag ringer dig för att alltså, du är tydlig från början. Vad är syftet med samtalet? Vad är det du vill sälja? Du har en ödmjuk attityd som gör att man känner så här, okej, den här är inte personen inte ute efter att kränga, även om jag vet att den ska kränga, självklart. Men det är så här, du, tjena kompis, liksom det här liksom, och du Tina, liksom det här att gå på. Precis. Och försöka bygga något som inte finns riktigt där. Ja, du har liksom inte ens bemödat dig med att försöka lyssna efter vad är jag för person. Just det. För där tänkte jag liksom, det finns ju lite två aspekter. Antingen så har du ju den här som är väldigt så här bekväm. Det är nästan som så här, har vi träffats? Nej. Alltså, som är väldigt sådär. Ja. Och sen har du ju den här andra som man stött på väldigt mycket när det är en person som är väldigt, kanske en nybörjare på att ringa. Ja. Som bara, hej jag söker den som är ansvarig för det här. Ja men du kan prata med mig. Ja nej men som sagt då. Och så liksom man märker att det är så här manus och det är så här, ja men snälla lilla vän. Så jag har inte tid för det här. Ja. Men då vill man ändå uppmuntra de här stackarna på något sätt. Ja. För de försöker ju lära sig. Det är också en ledningsfråga. För jag menar, ska man ringa till... Jag vet inte vad man ringer till dig i för syfte. Men säg som mig ringer man ju kanske för att man vill sälja nya telefonavtal liksom som företagare. Det gör man ju även som privatperson. Och det är så här, vad den som ringer, förstår den egentligen varför den ska sälja ett telefonabonnemang till mig? Eller är det bara ett sälj? Det här är ju också en ledningsfråga. Alltså vad är det vi erbjuder våra kunder? Ja, det är ju fungerande kommunikation. Exempelvis när det är telefonkommunikation. Jag säger, okej, hur ska vi sälja in det då? Istället för bara sälja ett abonnemang. Ja, men det känns lite som att de som du är inne på, en sån person ringer och vet inte riktigt ens vart den ska komma
i samtalet. Och Jag har fått ett manus som jag sätter mig och läser innantill och sen så tycker jag, så har jag gjort mitt. Ja, men sen också att den personen som du säger, den kan inte sätta sig in i att okej, du pratar med en person som förmodligen, om det är en beslutsfattare, har väldigt lite tid till den här typen av shenanigans. Liksom. Så kom till saken. Ja. Så respektera, vad kul, tack för att jag fick din tid. Jag har du 2 minuter, så ska jag bara säga att det här kan ge dig det här värdet. Liksom. Alltså du är så okej, skjut, give me the pitch. Men precis, jag ser att du är vd, jag förstår att du är jättepressad. Exakt. Men ge mig 30 sekunder. Exakt, och en del är jätteduktiga på det. Och det är ju liksom, de är duktiga ute på krogen också, tänker man sig. Och framförallt så är de ju duktiga liksom hela livet sen. För jag menar, hela livet handlar ju om att sälja på ett eller annat sätt. Du sitter i en anställningsintervju, men du ska sälja dig själv. Du vill pruta på en bil, och du ska sälja din idé och pruta. Alltså det finns ju jättemånga situationer. Så telefonsäljare är ju riktigt vassa. Alltså minst 6 månader i telefonförsäljning, sen är du supervass. Kanske det är någonting som man ska, apropå lagstiftning, få in då vid sidan av lumpen. Att alla får sitta och kallringa 6 månader bara för att lära sig social kompetens. Ja, och det är en sak som det är också många som är telefonsäljare och som faktiskt är väldigt duktiga, det är faktiskt personer med utländsk härkomst. Och jag pratade med en kille i Malmö som sa så här, det absolut bästa han visste, det var att få prata med olika landsändar. Så här, ja men norrlänningar, de är ju på ett sätt, och här i Skåne vet jag ju ett vep, så kommer man till Dalarna helt plötsligt. Och det var ju också så här ett sätt att lära sig att vi är faktiskt väldigt olika i det här landet. Det finns väldigt mycket att lära sig, och det här med personlighetstyper. Ja. Har vi några insikter kring de här olika delarna av Sverige? Ja. För vi är i Stockholm nu och sitter och pratar. Ja, men och det är ju liksom, man säger att norrlänningar är lite sävligare. Ja, så är det nog. Är de mer eftertänksamma? Tar det längre tid till ett köpbeslut? Ja, eller? jag tror att man är lite mer eftertänksam. Det går, lite så här. Löser det sig inte idag, så löser det sig imorgon. Ja. Ska vi prata guldkorn? Låt oss prata guldkorn. Ja, vad är eller guldkorn? Guldet till kundservice, eller guldet till telefonförsäljning också för den delen. Ja. Men vi pratade förut om det här med att ha något typ av supportsystem eller CRM-system att registrera ärenden som kunder ringer om. Just det. Eller när man ringer ut. Liksom, vad säger kunderna? Dokumentation. Superviktigt. Men idag nu med AI, när den har gjort insteg på marknaden med den svadung som den har gjort, så det vi jobbar jättemycket med, det är ju att företag ska analysera. Alltså AI transkriberar, det vill säga skriver ner hela samtalet. Just det. Alla ord översätts till text så att säga. Och sen så lägger man en AI-motor på att analysera vad sades i samtalet. Och den kan man ju föda in då på olika sätt i systemen. Alltså du behöver ju inte längre sitta och dokumentera, utan det är med automatik får du in det i systemen. Kategoriseringar, klassificeringar. Men det som är det stora guldet, det är ju att analysera vad säger kunden? Vad säger de om våra produkter och tjänster? Vilka kvalitetsbrister finns? Vad säger de om våra fakturer? Vad säger de om våra konkurrenter? Ja, det blir ju en statistisk undersökning på något sätt. Det är supermarknadsundersökning. Alltså varenda timme som kundservice är öppen. Och de flesta marknadsavdelningar brukar ju springa ut på stan och köpa liksom fräcka rapporter, och så ska man basera sina beslut på det. Sluta. Jag säger det, gå till kundservice. Får jag bara säga där, för att det är ju många, man ringer till många av de här stora bolagen, typ, nu slänger jag ut Telia som en ond, jag har Telia själv, men skitsamma. Men som en så här jobbig kundservice, kanske är bra, jag vet inte. Men just det här att man har suttit i ett ärende, till att börja med det 200 samtal före, och sen så hanterar ärendet, och sen dröj kvar så ska du få svara på några frågor. Då lägger man ju på direkt. Alltså, varför ska jag lägga ännu mer? Alltså, hur hanterar man det snyggast då? Enkäten är död. Lyssna på vad jag säger. Kundundersökningen är död. Sluta med det. Ja. Alltså, för det är ju fortfarande många större som har den, liksom, stanna kvar, typ Nordea, alltså den typen av så här, megadinosaurie-kunder. Ja, och det här beror på att man är på lednings- och styrelsenivå så fruktansvärt okunnig om vad som händer i kundmötet. Därför att du skulle aldrig någonsin utsätta dina kunder för kundundersökningar om du fattar att du får inga svar. Alltså, nej, och det är också så, apropå respektera tiden, den som har tid att sitta kvar och svara på den där är ju inte kanske liksom representativa. De är inte representativa, nej absolut inte. Och sen, alltså, om du beställer någonting från Amazon idag och du har en massa olika liksom led,
Då får du en kundundersökning från varenda del i ledet. Alltså fullständigt värdelöst. Alltså folk är så enkättrötta och undersökningströtta så de skiter fullständigt i det. Och sen så här, du får ju aldrig någon feedback på den feedback du har gett heller. Så varför ska man ge feedback? Men om du då lyssnar med AI som är liksom helt utan känslor, helt neutralt, som bara konstaterar vad säger våra kunder i kundmötena eller i vår telefonförsäljning. Alltså det är sånt guld så det finns inte. Och det här ska man ju sätta liksom i system. Alltså i ledningsgruppsmötena. Liksom, vad är det som trendar just nu? Vad säger våra kunder just nu? Vi säger att våran kundservice ställer en enda fråga. Ny fråga varje vecka. Du, när jag ändå har dig på tråden. Kan jag få fråga dig, vad tycker du om det här? Ja, men snacka om att få information. Ja, men det var dit jag ville komma. För det känns ju som att då bör man ju ha, precis som om du är en säljare så har du liksom, ja men det här är manuset eller det här är frågor som är relevant att ställa för att ringa in ett problem. För servicepersonalen att ja, men ställ de här följdfrågorna för att kunna få lite feedback på någonting som är utöver ämnet liksom. Finns det några sådana generella bra frågor till mitt team eller till liksom vilken entreprenör som helst egentligen som kanske inte är de här stora drakarna som kan, för att ta med sig och samla in lite input? Ja, men jag tänker så här, om vi nu tar Telia exempelvis då, vi har trådlöst internet hemma, fullständigt suger. Jag är missnöjd, ringer in och har synpunkter och klagar. Nej, men man kan inte göra någonting, det är masten som är taskig. Ja, skitkul för mig som konsument då är jag ju missnöjd. Men alltså, om den medarbetaren säger så här, hörru du, dina mediapaket här, tv-paket så här. Är du nöjd eller hur tänker du där? Så här, jo, men jag är nöjd. Ja, har du liksom fått igång, nu har det Showtime kommit, har du fått igång det? Jaha, har det kommit kanske jag säger som kund? Ja, det ingår i ditt paket, har du fått igång det? Ja, men alltså snacka om, alltså då lämnar jag ju liksom hyfsat lite gladare kanske. Ja, du fick någonting nästan gratis som du inte visste om. Exakt. Så det är det här liksom, att verkligen förstå. Lyssna på vad kunderna säger och förstå. Och liksom så här, okej, nu om vi ska lansera Showtime, i 3 veckor kampanjar vi med bara ställa frågan för att komma fram till den. Jag tror att liksom det finns ju, företag går igenom olika faser. Liksom som när jag startade, det är så här, ja, men man gör allt till alla liksom på något sätt. Som entreprenör, man vill hjälpa. Och då tror jag att det är ganska, man lär sig väldigt mycket det som vi var inne på innan. Att lyssna och förstå, okej, du är ute efter det här och så bygger man det skräddarsytt. Och sen så kanske man mer liksom standardiserar, man skapar olika grupper, att du hanterar det där, du hanterar det där och det blir liksom lite kommunikationssilos ju. Det är där det upplevs som, eller tänker jag mig att det kan bli problem också i att de har liksom, delar av gänget har inte förståelse för hela kakan. Nej, och det här med silosar, det är ju precis det som jag egentligen är inne på. Alltså de flesta organisationer, de lever ju i silosar fast de kanske inte tror det. Och det är därför den här kundresan är så viktig, för den går ju genom alla silosar. Exakt. Och det är därför kunder måste vara på ledningsgruppsnivå. För annars så sitter folk i sina silosar och tänker bara utifrån sitt perspektiv. Exakt. Har kunden alltid rätt? Nej, för 17. nej, absolut inte. Och det är faktiskt en del människor som sätter i system att försöka få rätt och tillskansa sig liksom bra saker eller fördelar för det. Och en del har ju lärt sig att skrika högre än alla andra för att dra fördel av det. Så att det här, det är ju... Nej, men sitter man i kundservice och en erfaren kundservice-medarbetare, då lär man sig ju hantera den typen av personligheter också. Nej, men alldeles oavsett, det handlar ändå om att avsluta ett samtal med att vara överens i så fall om att man inte är överens. Ja. Men att det är en god ton. Ja, och det är återigen, om man liksom kommer tillbaka till relationen. Det är så här, om vi tänker på relationen som ett långt äktenskap eller som en god vänrelation eller vad som helst. Så är ju kanske det yttersta. Inte liksom att kunden ska göra X eller Y eller så vidare. Utan liksom, okej, jag hör dig, jag ser dig. Hur kan jag förgylla din dag på något sätt? Liksom? Ja, bra. Ja. Så guldet. Guldet, vad är guldet då? Igen? Guldet, det är att veta vad kunden tycker och vill. Kring våra företag. Allt som rör våra företag, att veta. Och det finns där. Alldeles gratis. AI kostar lite pengar, men annars är det alldeles gratis. Just det. Ja. Och bara för att liksom rita ut den mentala bilden då. Vi har våra silosar med liksom sälj och marknadsföring där borta och kundservice och leverans. Och, liksom, det är ju, och sen har du ju kundresan då på andra vertikalen. Liksom, och den går ju rätt igenom.
Och det är ju det som jag tror liksom alla i teamet, i företaget måste förstå. Hur ser den kundresan ut? Var är min beröring i kundresan? Ja, men exakt. Vilket avtryck gör jag i kundresan? Men också se då att okej, du var på hållplats A, B och C innan du kom till mig. Gick det bra där borta? Och sen så vet jag att när jag är klar här med dig, då kommer du hamna på E och F. Liksom. Alltså den förståelsen. Och det är ju ett utbildningsprojekt, internutbildningsprojekt. Ja, känns det som. Ja. Nej, men alltså jag kan dra många stories, men jag jobbade på en bank en gång, var ansvarig för en support. Där banksystemet gick ner varje lunch. Där går folk till banken på lunchen, va? Eftersom de stänger klockan 3 och man kan inte gå efter jobbet. Just det. Så går man på lunchen. Och om banksystemen då går ner vid lunch, då kan du faktiskt inte göra affärer. Det var typ så 40 minuters svarstid in till supporten. Alltså, folk var vansinniga. Alltså, både kunder och personal var vansinniga. Och då liksom backade jag tillbaka. Vad är det som orsakar det här? Då visade det sig att driftavdelningen satte på backupen när de gick på lunch. Just det. För det var bekvämt så slapp de hantera det. Då har du inte fattat ett smack vad din uppgift är på företaget om du gör så. Eller hur? Ja, exakt. För det är bekvämt för deras arbetsuppgift. Det var bekvämt för dem, precis. Då har de gjort det de ska, sin backup. Just det. Ja, så det är där liksom, att alla måste förstå vilken del, alltså vilket ansvar och vilken roll man har i att leverera i kundresan. Precis. Och apropå backup och sånt, så gör man ju det med fördel då nattetid. Exakt. Men det är ju lite så, men det gäller ju att hitta liksom bra rutiner och processer. Vi har ju till exempel, vilket du vet, liksom att en stor lansering sker inte på en fredag. För att om någonting händer så då får man ju kalla in jourpersonal under söndagen, vilket inte är populärt vare sig från kundperspektiv eller från anställdes perspektiv. Liksom. Så att vissa sådana där saker bara lär man sig allt eftersom också. Ja. Och sen en sak till som jag kommer att tänka på nu, eftersom vi har jobbat lite tillsammans, det som är jätteviktigt apropå kunder. Alltså 1/4 av alla konsumenter och kunder där ute har något typ av funktionsvariation. 1/4? Ja, 1/4. Det är mycket. Ja. Och många av dem kanske inte kan vara kund hos dig som företag. Du kanske inte vill ha dem å ena sidan, men jag vet inte. Man kanske inte finns till för alla, så ska jag väl säga. Men om man vill nå alla kunder, då bör man ju tänka kring tillgänglighet. För det är ju en sak som vi har jobbat mycket med nu. Hur gör jag min webbsida tillgänglig för alla olika typer av personligheter? Där har vi gjort ett arbete i Nix Telefon för att skapa tillgänglighet för alla. VCAG. Ja. Om vi ska namedroppa såna här fina EU-förkortningar. Ja, men alltså det här är ju superviktigt. Och likadant då, när jag väl då förstår och kan liksom navigera mig på webbsidan. Liksom så här, hur hittar jag kanske ett telefonnummer till kundservice? Hur ser liksom hela den resan ut för olika typer av funktionsvariationer? Det är också en jätteutmaning framåt, tänker jag, med tanke på att det blir lag. Men apropå just lagstiftning och sånt, för du var ju lite så att säga... Vi börjar i lag och slutar i lag. Ja, exakt. VCAG där tänker jag på som specifikt, som kommer från ett liksom EU-håll. Just gällande tillgänglighet på digitala plattformar och så. Är du för eller emot? Jag är för. För tillgänglighet och för VCAG? Ja, jag vet inte exakt vad VCAG innebär, men tillgängligheten tycker jag är superviktig. Därför att vi brukar prata om liksom att vi är normalstörda. Majoriteten av oss är normalstörda människor. Men det finns människor som faktiskt har behov och behöver hjälp för att kunna fungera i samhället. Och det brinner jag enormt mycket för. Det är superviktigt. Och det är ett budskap som jag verkligen vill skicka vidare till alla företag. Att alltså, det är 1/4 av befolkningen som kanske har svårt att alltså i kommunikationen med ett företag. Man kanske ser dåligt eller hör dåligt eller inte ser färger eller någon form av dyslexi eller så. Och bara för de som inte känner till VCAG, WCAG står för, jag kommer inte ihåg det på rak arm exakt vad förkortningen står för, men i princip så är det ju att motsvarigheten till att sätta en sån här rullstolsramp framför kiosken fast för webbsidor då, typ. Ja. Om man ska säga så. Ja. Så att det är så här, gällande hur stor ska typsnittet vara på rubriker, kontrast, i färger. Exakt, sådana saker, läsbarhet och att man ska förstå att man ska kunna tabba sig igenom knappar och element på en webb på ett sätt som alla kan förstå. Liksom. Ja, och det här är ett jättearbete. Det vet ju vi nu. Ja, jo, exakt. Bara utredningen var ju tidskrävande. Ja. Vi var inne lite på om kunden alltid har rätt och så vidare. Och som vi var inne på, det finns ju krångliga kunder. Och det finns liksom, it takes two to tango. Om man stöter på en sån här kund
som aldrig blir nöjd. Jag menar, vi har ju varit inne till och med i case när man har jobbat pro bono och gett saker gratis till ett värde av 50 000 till exempel. Och ändå så har man liksom nästan, man får liksom stresspåslag för att kunden inte ser värdet eller är tacksam för det här. Alltså hur agerar man? Ja, ibland kanske man får bestämma sig för vill man ha den här kunden eller inte. Så illa kan det faktiskt vara. Ja. Faktiskt. It takes two to tango som du sa. Är man jättebesvärlig. Jag vet, jag själv kan vara jättebesvärlig ibland. Men samtidigt så, nej, alltså. Om jag är så pass besvärlig så att någon säger till mig, nej Tina, det vill inte jag göra affärer med längre. Så då tror jag kan vara ganska nyttigt också. Men det beror ju också på liksom värdet av affären givetvis. Man säljer du tuggummi, då är det så här, du är en jävla idiot, men köp tuggummi ändå. Ja, liksom, det spelar inte så stor roll. Och så är det ju, när en kund kostar mer energi och pengar än vad den ger intäkt, så varför ska man behålla den kunden? Exakt. Det tycker jag verkligen. Kunden har inte alltid rätt. Och det är också en del av den här entreprenörsresan tror jag. Liksom, när man, vid något tillfälle så kommer man fram till den här 80-20 klassiska regeln. Att du får liksom 80% av intäkterna från 20% av kunderna. De här andra som är tidsboar. Och bara liksom, jag tror att den lilla tankeövningen kan du göra både på ledningsgruppsnivå men också på individnivå. Och lyfta det. För att, precis som du var inne på, samla den datan att den här kunden, vi tjänar inget där. Nej. Och de ringer varje dag. Bör vi ha någon typ av liksom, diskussion kring det kanske? Ja. Nej, och ofta blir ju det här elefanten i rummet. Och vi har ju en sån enorm konsensuskultur i Sverige och tycker att det är jättejobbigt att ta de här fighterna när man liksom inser att nej, men den här kunden är inget bra för oss. Men det är ju också en trend. Det är verkligen en del av kommunikation. Det är att våga ta de fighterna då, eller ta den typen av diskussioner och säga, kära kund, så här ser våran affär ut. Nej, exakt. Du kostar oss så här mycket och så här lite intäkter har vi. Vilket innebär att vi kanske ska bestämma oss att gå åt varsitt håll i skymningen och inte hälsa på varandra någon mer. Och det kan man ju göra så snyggt man kan, men ibland så blir det ju kajko ändå. Ja. Har du några sköna stories på ämnet? På rak arm, jag vet inte riktigt. Det är en jätteläskig sak när man jobbat med kundservice så länge som jag har gjort. Att man kommer nästan bara ihåg de dåliga exemplen. Man kommer inte ihåg de bra. Och det är egentligen de bra man ska komma ihåg. Ja, men kommer du ihåg några dåliga då? Ja, fy bubblan. Give me your worst. Den värsta? Ja, en person som hade fått inkasso på en räkning på 75 kronor. Hon hade fått en faktura, hon hade fått 3 påminnelser och det hade gått till inkasso. Och hon ringer, det här är precis när Estonia har sjunkit, och skyller på att hennes man förolyckades i Estonia-katastrofen för att slippa betala den fakturan. Och hon hittar bara på. Det gjorde så ont i hjärtat, det samtalet, att man kan sjunka så lågt. För 75 spänn? För 75 spänn. Och så såg jag framför mig hur hon har satt det här i system och göra så med alla sina fakturer. Ja. Det var det 1994? Det var länge sedan. Ja, jag gick i 7:an. Ja, det var 1994. Det var ju 30 år sedan nu. Ja. Det samtalet sitter 30 år senare fortfarande som en tagg i hjärtat. Men du tog det samtalet? Ja, jag tog det samtalet. Vad gjorde du då? Vad satt du i? Jag hörde att hon ljög. Ja, men vad satt du i för kontext? För det var ju långt innan kontakten. Ja, det var på Viasat kundservice. Man betalar 75 spänn för programkortet man tittar på TV3. Just det. Ja. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Har du jobbat med telefonförsäljning själv också? Inte direkt att sitta och ringa ut, men däremot så har jag jobbat väldigt mycket i säljkampanjer. Men det är mer att kunden ringer in. Sen kan det ju vara så att man responderar på en kund och ringer ut och man säljer. Ja. Men inte den här systematiska telefonförsäljningen. Nej, fattar. De är hjältar som pallar. Ja. Men om vi dubbelklickar lite grann på AI och automation som vi var inne på. Ja. Många sitter ju nu och byter ut kanske servicefunktion mot liksom bottar eller automatiserade serviceprocesser. Har man ju hört mycket om att det är liksom, utöver copywriting-biten så är det ju just kundservice som
tidigare kanske var outsourcat som nu automatiseras istället. Och det försvinner många jobb där. Har du några liksom för- och nackdelar? Hur ser det ut där idag, du som har liksom pulsen på branschen? Och här, nu kommer vi tillbaka till det som vi har pratat om faktiskt. Ja, okay. Det här med Full att kunden ska vara på ledningens agenda. För att om man förstår hur viktig kundservice är för liksom att behålla kunder, att mer försälja alltså, och sälja, då inser man att kundservice inte är en kostnad. För det är ju i synsättet att kundservice är en kostnad som man bestämmer sig för att automatisera och ersätta medarbetare. Och det här är ju ett antal bolag som tycker att det är alldeles genialiskt att sätta in chattbottar eller voicebottar eller vad det nu kan tänkas vara. Och så kapar man bort kundkontakten, den direkta kundkontakten. Det här, alltså efter en tid sen, det här visar sig ju på sista raden. Jag kommer ihåg bolaget Comhem som nu är en del av Tele2. 60% av Comhems försäljning skedde i kundservice. Och då måste man ju som ledning ställa sig frågan: är det värt att ersätta 60% av bolagets intäkter med en chatbot? Det är en väldigt bra poäng. Ja, och det är det inte. Jag säger så här, att nu finns det så sjukt smart teknik. De här gamla chattbottarna, det kan jag säga, en stark rekommendation, skrota dem. Ja, de är så dåliga. Och de här som har olika träd, alltså det är en sån gammal teknik som finns. Men det är telefonväxel ju. Ja. Så att jag menar, nu med den här nya liksom, generativ AI som liksom verkligen kan förstå öppet språk och liksom fatta egna beslut. Jag menar, om du programmerar den till att 24/7 svara på enkla frågor. Och du kanske börjar med 1, 2 eller 3 frågor. Och vartefter liksom tränar upp och liksom superenkelt. Men alla andra frågor, du kanske tar bort 20-30% av alla frågor i din service. Men resten, de skickar du in till din personal. För där finns möjligheten till försäljning. Relationsbyggande, göra så att kunden blir ambassadör för ditt varumärke. Det är så viktigt att verkligen fundera på vad ska jag använda den här tekniken till på ett smart sätt. Jag tänker, jag har haft många diskussioner i podden här om AI och ett antal beröringspunkter kring liksom läkare och sjukvård och sådär. Och just att men man kanske inte vill ha en robot som kommer och tar tempen på en och så vidare, utan du vill ju ha den här mänskliga kontakten ändå. Du vill ju ha någon som man kan kommunicera med på ett mänskligt sätt. Som förstår en, som kan hjälpa en genom processen. Men du kan ju använda AI till liksom 90% av det bakomliggande stödet där, diagnostiken och så vidare. Så att det är ju samma sak här, upplever jag. Att du kan ju tag-teama en person som kan frigöra mycket tid på att sitta och leta efter lösningar och bemöta kunden på ett mer korrekt sätt. Och sen använda AI lite smartare, både för guldkornsvaskning. Ja, precis. Ja, och det är en annan dimension. Alltså, för jag tror också att många sitter med jättemånga konstiga bilder. Vad är AI? Ja, liksom, automationer och robotar är ju alltså, det är olika typer av robotar egentligen. Olika typer av automationer. Alltså skanna data. Alltså, det tror jag också att många inte fattar. Vad är det vi pratar om? Och i vilka olika sammanhang pratar vi om att, liksom, att det går att sätta in bottar? Jag tänker så jag tog ju Telia som ett exempel förut och att vi har problem med våran uppkoppling då. Och sen då hade jag försökt att göra en massa saker och så lösenordet, jag fick inte fram mitt lösenord, alltså jag kunde inte logga in och så ringer jag in och hamnar i ett, du vet, så här talträd, alltså botträd. Ja, men telefonväxel. För det första ska jag identifiera mig med BankID, vilket innebär att efter det så vet de exakt vem Tina är. Det borde deras system fatta. Sen hamnar jag i ett botträd som efter mycket, mycket om och men knappar jag ner mig till att jag behöver prata med någon om lösenord. För hade jag kunnat återställa mitt lösenord på webbsidan hade jag ju gjort det. Då hade jag ju inte ringt. Och då tänker jag så här. Om jag ringer in som kund och så säger en bot till mig: vad kan jag hjälpa dig med? Lösenord. Då ska jag säga: har du försökt på webbsidan? Ja, men det fungerar inte, säger jag då. Då hamnar jag rätt på en gång. Och det är det här som återigen, nu kommer vi tillbaka där, ställa dig i kundens skor. Vad är det kunden möter när de ringer in till din företag? Var det enkelt? Är det svårt?
Alltså, i det här fallet så har man ju en bot med en automatik som fullständigt kraschar hela kundresan för mig. Eller alltså, kundmötet där. Eller mötet. Ja, och det är också så här, du trodde du skulle lösa det på ett par minuter och så liksom 30 minuter senare och sen så när en människa lyfter på luren till slut. Så här, men kan du identifiera med BankID eller vem är du? Ja. Eller hur? Ja. Det är så här, men fan den informationen har jag knappat in 4 gånger här i växeln redan. Ja. Och sen så kopplar den över till, nej men vänta, du pratar med företagssupport, du skulle till privatsupporten. Ja, den också. Om man blir så. Ja, och då börjar det om från början. Ja. Liksom. Och grejen är så att som kund är man ju så frustrerad i det ögonblicket. Så, när man väl så blir uppkopplad. Då blir det till ingen mer person. försäljning. Nej, nej, du är så jävla irriterad. Så att den stackars människan som svarar sen Ja. får ju ta hand, liksom får ju en verkligen. arg kund därför att man inte har liksom verkligen ställt sig i kundens skor. Finns det några bra sådana här system som du har upplevt då? Alltså liksom, om vi sätter en benchmark på vad man ska försöka nå upp till som bolag. Alltså tekniken är ju så sjukt ny. Jag skulle vilja säga att människan är överlägsen fortfarande. Jo, men jag tror bristen är väl i Telias fall att de har liksom ett antal miljoner kunder och 100 som sitter och svarar telefon. Ja, men alltså om tekniken är så jävla dålig som den är, skippa den. Fortsätt att ha människor då. Men alltså många tar... Alltså, Klarna sparkar väl 1000 kundservice också? Ja, de ersatte 700 personer. Ja. Ja, men jag vet inte om... jag är inte Klarna-kund så jag har ingen... Nej, men grejen är, vi jobbar ju med Klarna, och jag kan ju skicka en brasklapp att de hade ju jävla kasservice faktiskt innan. Det har de ju alltid haft. Sorry ni som jobbar på Klarna, men ni känner ju till det. Ni får fan skärpa er. Men liksom, och så sparkar de här personerna och sätter in automatiserade system istället. Och det är väl samma som Elon Musk och Twitter och gänget där borta också. Ja, men det enda du talar om för kunden är ju egentligen att du inte är viktig. Nej. Och då är det ju återigen som jag var inne på, det är ju liksom den här swipe-generationen på något sätt. Och det beteendet med, du liksom hellre köpa 10 nya leads än att vårda de här liksom 10 kundrelationerna som du faktiskt har. Och alla olika generationer, är de tillvända den nya tekniken och liksom kan hantera den. Så är det också. Man kan ju liksom, alla 70 plus har ju faktiskt lite utmaningar att hantera den här typen av teknik också. Just det. Men AI kan ju bara bli bättre å andra sidan. Jag såg en siffra du hade skrivit. 68% upplever bristande kundservice. Ja. Från Konsumentverket. Ja, Konsumentverket, och då ska jag säga alltså, ursäkta Konsumentverket, jag litar inte alltid på dina uppgifter, eller era uppgifter, därför att lite som man ropar får man svar. Men det är faktiskt unisont, nästan alla undersökningar världen över talar om att 6-7 av 10 är missnöjda med kundservice. Så att det är... Vad är det man är missnöjd med då? Ja, att man förstår inte, alltså man har inte ställt sig i kundens skor. Återigen, man förstår inte det ansvar man har som företag eller verksamhet eller organisation. Alltså när kunden väl kommer till oss, man förstår inte hur man ska ta om hand. Många kundsamtal är faktiskt helt onödiga om man hade gjort sitt arbete någonstans. Alltså en kund ringer för att någonstans brister i kundresan. Hade det inte brustit där, för att någon i organisationen skulle ha gjort sitt jobb egentligen, just det. Då hade kunden inte behövt ringa. Det är där man ska jobba. 150 till 200 000 jobbar inom telefon och kundservice. Ja, kundservice och sen får man nog lägga till. Alltså, det är väl 30-40 000 som jobbar med telefonförsäljning i Sverige. Alltså utöver kundservice då. Men tittar vi på säljkåren så är det ju det 200-250 000 som har telefonen som ett viktigt verktyg i sin försäljning. Men ser du, för du har hållit på så himla länge med de här grejerna, ser du någon skillnad i liksom beteenden eller saker liksom från 10 år sedan till nu? Eller är det liksom allt samma? Alltså nu när AI har kommit in i matchen och man inser, de företag som börjar inse nu att det är guld i kundservice, där börjar kundservice har varit en lågstatusverksamhet. Där har man satt liksom kärringarna som man inte kunde hantera någon annanstans på företaget. De satte man i kundservice och det kostar bara pengar. Det är någonting negativt. De här företagen nu som har fattat att det finns guld i kundservice, nu börjar statusresan. Där man kanske mer sätter kundservice bredvid vd's rum istället. För det är där grejerna händer. Man fattar att det är här grejerna händer. Så det är en jättestor skillnad. Många har inte fattat det här fortfarande och det är för att man inte har kunden på agendan i ledningsgruppen. Men de som har fattat, wow,
Mm. Jag tycker det låter bra. De sätter kundservicechefen i ledningsgruppen. Just det. Ja, för det är då de förstår att de kommer få rätt information om vad som händer på marknaden. Så att okej, så kundservicen lite mer status nu. Ja. Men parallellt då med att vissa jobb försvinner och automatiseras bort hos en del som inte tycker att det är högprioriterat. Så är det nog och så kommer det att vara. Men samtidigt så de här som ändå fattar vad kundservice är värt, de satsar också på väldigt kompetent personal. Alltså min spaning är, när vi har automatiserat bort allt enkelt, som jag verkligen tycker att vi ska göra också. För det är inte värdigt att man sitter och svarar på så alltså frågor som vem som helst kan svara på. Det är inte värdigt liksom. Det kan robotar. Robot betyder slav för övrigt på tjeckiska. Liksom, så det kan robotar ta hand om. Men om man förstår att de här samtalen som kommer in till kundservice är värdefulla, då sätter man ju faktiskt raketforskare där. Så att, alltså, i framtiden kommer det krävas en jädra kompetens för att arbeta kundservice. En spaning som jag har på ämnet, det är just kring så här, nystartade bolag, man säger SaaS-bolag, techbolag, det är mycket coolt och kapital och hej och hå. Men de har ju, det är ju knappt som man kan nå dem överhuvudtaget. Utan då förlitar de sig bara på en sån här do-it-yourself, besvara det här din fråga. Alltså om vi tittar på Google som ett exempel. Jag menar, det är så här, de har ju hur mycket FAQ och grejer som helst, men man får ju aldrig hjälp ändå. Nej. Det är en annan trend. Ja, och de har ju inte fattat tekniken. Alltså de hänger inte med i teknikutvecklingen, skulle jag vilja påstå. Google? Jag tycker inte det. De har ju AI själva. Det är som, varför ska du sitta med en FAQ om du har AI? Alltså det är för mig en gåta. Det är, alltså, en intelligent AI klarar av öppet språk. Men om vi tittar på liksom, någon som lyssnar som kanske har en sån här SaaS-tjänst eller startat ett nytt bolag. Just det här med, och vi var inne på webb och kommunikation och sånt innan också. Och jag tycker man märker det när det är många, om man är inne och googlar och kollar på ett antal olika leverantörer, så kollar man kontaktsidan, liksom, finns det riktiga människor, finns det ett telefonnummer, finns det ett orgnummer, finns det en adress, alltså sådana där hygiensaker. Vissa tjänster och numera ganska etablerade och stora, de har ju liksom inget av det där. Nej, utan det är bara så här, finns bolaget, sitter det på Mars, är det Putin som äger, alltså man vet ingenting. Jag väljer bort alla sådana bolag. Ja, och det tror jag många som är i vår generation gör, men jag vet inte, det är också en spaning bara. Min dotter är ju 17 år. Och jag har jobbat väldigt mycket med henne att kolla så här, finns bolaget, alltså hur ser kontaktuppgifterna ut, är det lätt att nå, finns det telefonnummer, finns det webbformulär, liksom, hur ska du alltså, kolla, liksom, kommunicera med dem. Ja, men de beställer över nätet, de unga idag, och de åker på några blåsningar, och där liksom börjar de ju förstå alltså hur viktigt det är att det faktiskt är ett riktigt företag, man kan se vart de finns, vilka personer finns bakom, kontaktvägar, alltså allt det här behöver ju finnas för att man ska vara trovärdig. Jag garvade lite när hon, vad heter hon, Kaja-människan, våran stora, vad heter hon, Bianca Ingrosso? Ja. När hon skulle lansera sitt sminkmärke Kaja. Just det. Och glömde bort att man var tvungen att ta hand om kunder. Hon bara, jaha, behöver man ha en kundservice? Ja, men snälla lilla gumman. Ja, men det är det jag menar, att det är ju många bolag, och just på liksom SaaS liksom spåret kanske, som kommer in, de har kanske någon disruptive, briljant idé, det finns kapital i ryggen, hej och hå. Och då blir det ju lite så här, apropå en relation som vi har pratat om hela tiden, att jobba långsiktigt. Och samma med Ingrosso här, då liksom går det från 0 till 100 väldigt, väldigt snabbt. Så du har liksom inte ens tänkt på vad händer efter säljet. Nej, och det här är ju e-handelns stora problem exempelvis, att det går väldigt fort som du säger. Alltså man breakar och sen så går det jättefort. Och vad händer då? Konsumentverket får in en jädra massa klagomål och synpunkter, och så skriker man efter lagstiftning som blir begränsande för näringslivet. Så det här är ju också ett ansvar som alla har, att verkligen fundera, återigen, hur vill kunden nå oss? Hur vill kunden prata med oss? Och Sverker Olofsson är inte aktiv längre. Nej, han har nog stängt soptunnan. Ja, plus för en gammal lyssnare. Ja, men man kan ju hamna i andra sammanhang. Ja. Man blir ju inte rekommenderad i alla fall om man inte liksom är tillgänglig. Nej, precis.
Men uppenbarligen så kommer ju många bolag undan med den här bristfällande servicenivån också. Ändå. Ett tag i alla fall. Ett tag. Sen så går det kommer till en punkt när myndigheterna inte orkar med längre. Och då tyvärr drabbar det alla. För jag tror att det är många liksom också kanske unga entreprenörer som säger men vi ska bygga en SaaS, man skaffar ett tick, man skaffar passive income, man skaffar pengar som rullar in, sådär. Och det är så jävla bra och kunderna bara ligger kvar och det är noll churn och hej och hå. Men riktigt så ser det ju oftast inte ut. Liksom. Det krävs ett personligt engagemang både före, efter och under kundresan. Men alla vill ju ha den här disruptiva motorn som egentligen bara liksom snurrar av sig själv. Det finns ju en diskrepans där på något sätt. Liksom. Ja, men ska det snurra av sig själv då måste man ju se till att det är friktionsfritt. Och när det uppstår friktion, det är då kunden inte är nöjd. Och vi kanske kommer dit då när AI får göra allting och är bättre än oss på allt. Men, jag tror inte det. Ja, men du vill ju värna dina medlemmars intressen naturligtvis. Nej, men jag tror människan är, alltså när det gäller viss typ av, alltså, jag tror så här, alla mår bra av att enkla frågor försvinner, både alltså konsumenter och företag. Ja. Att det här kan lösas. Och det är jättestor del som kan lösas. 30, 40, 50% av allting kan säkert lösas via AI i framtiden. Skitbra. Men när de här andra procenten, där kommer människan vara överlägsen. Det är också så här, vad lägger man tiden på när allt är automatiserat? Ja. Men det är ju samma sak också som i min entreprenörsresa eller i vilken företagsresa som helst. Till slut, du börjar med att ha 20 hattar på dig. Sälj och marknad och kundservice och leverans och liksom, utveckling och dittan och dattan. Och sen så börjar man försöka bygga upp lite kapital så du kan ta av dig de här hattarna allt eftersom. Och sen till slut så står du där kanske med ingen hatt kvar. Det är väl underbart. Det är fantastiskt, men det är då man startar en podd istället. Ja, men och det är ju ett värde i sig. Men det bygger ju ett varumärke i sig. Ja, det är väl någon form av affärsutveckling då, kanske. Och det är väl där man ska vara. Ja. Om man är tänkare framåt. Kanske så. Det som jag också hade skrivit upp här är ju liksom ryktet och varumärket. Men det jackar ju in i den här kundförståelsen. Ja. Och det är ju så som du sa, ambassadörskap skapar liksom ett långsiktigt värde och inte bara det här shit jag ska stänga oktober månad liksom. Nej, men du har ju gjort mig till ambassadör. Ja, men fantastiskt. Ja, det är därför jag sitter här också. Ja, det låter bra. Ja. Och jag har ju som praxis att man ska inte sälja här, men jag uppskattar att du har sålt in mig här så snyggt. Ja, men jag tycker det här är ett jättebra exempel. Jag hade ju aldrig suttit här om inte du hade levererat en bra kundupplevelse. Du och jag har haft våra duster över åren därför att jag kanske inte har varit nöjd med vissa saker. Och det kanske har varit någon leverans som inte har funkat och så vidare. Men vi har ju alltid kommit överens. Du har lyssnat på vad jag har sagt, vi har diskuterat och vi slutar alltid med att vi ändå står på god fot med varandra. Och nu sitter vi här. Ja. Det är ett jättebra exempel. Det är lite som ett giftermål mellan dig och mig här. Men det är precis det här jag vill förmedla. Alltså man måste förstå sin kund. Då tycker jag väl att vi kanske har tömt ur det mesta ur den här bägaren, Tina, eller? Ja. Och jag måste också säga att du är en fantastisk person att jobba med, så att jag vill ge dig lite positiv reinforcement här också. Och du är expert på de här grejerna, det är därför du är här. Så att, superkul, jag hoppas att lyssnaren också har fått med sig några guldkorn till sin egen kundserviceutvecklingsresa. Det hoppas jag också. Och också till kanske sina nära personliga relationer. Ja, som sagt, telefonsäljare är fantastiska föräldrar. Ja, och jag menar, du känner ju Erika, vi har ju varit gifta i 13 år nu och varit ihop sedan jag startade bolaget också för 22 år sedan. Så att jag menar, och det är aldrig, ibland är det bra, ibland är det mindre bra. Så är det ju, speciellt med 3 barn. Så att det, kommunikation det är otroligt viktigt shit i alla relationer. Både kundresan och livets resa. Absolut. Tack Tina för att du kom hit. Tack. Sphinxlig Bala Hemsidor. Sphinxlig Bala Hemseiten.